Jag spelar Mary när hon är i 60-årsåldern. Och i den här åldern så är hon på ett ställe i livet där hon är lite mer tillfreds. Hon har landat, hon har träffat en man där hon kan vara sig själv med. Hon känner sig trygg. Och tillsammans med den här mannen så får hon ett omvälvande besked som förändrar hela hennes liv till det bättre.